Från Lorensbergsteatern i Göteborg, Thomas von Brömsen i full frihet. Imorgon klockan 20 här i tvåan. Nu blir det sista natten med Ronny Eriksson och hans funderingar kring livet och kärleken i Lid i natt. Undrar vad en psykolog skulle säga om en sån där dröm. Han skulle säkert säga så här: jag tolkar drömmen som att du inte längre bryr dig om din fru. Jag skiter väl i henne, ja. Psykologer, de är inte klok. Jag var till en psykolog och han påstod, alltså, han påstod att jag inbillade mig att jag var hypokondriker. Och jag skiter väl i henne, frugan Birgit, vad heter hon? Jo, Birgit. Nej, men jag menar, man får väl vara det för det. Om hon nu vill vara där uppe i fjällen och hålla på tillsammans med någon friluftsjävla främjar vakuumjävla torkade fjälltomte, så får hon väl göra det. Men måste hon ligga med fanskapet? Jag kan tänka mig en sån där. Jag kan tänka mig Knickers. Han har säkert Knickers. Tror ni han tar sig ryggsäcken när de håller på? Nej, jag kan ju fan på att hålla. Och så sen har han säkert såna här jävla strumpor och sen en skarf runt halsen också. Säkert. Någon sån där folkpartistiskt förbannad friluftsfrämjarfikus. Ni vet en sån där skinntorr senig jävel som ser ut som en vandrande korgstol när han kommer. En sån där som vandrar 14 dagar i Sarek och så har han en jävla massa torrskaffning i ryggsäcken och så då tar han en paus och så öppnar han en paus och så dräglar han i den och så rör han ihop det till någonting nyttigt. En sån där jävel som... En sån där som skiter fibrer och torkar sig med kottar. Naturfascist! Förbannade Mussolini! Och en sån kryper hon i säng. En sån, då rinner det till. Men när jag har velat har det låtit så här: jo visst vill jag också, bara vi först får måla om garaget och boasera i gillestugan och hänga undan vinterkläderna. Jo, men det har alltid varit jag som skulle ta initiativ. Och så går då passar det när det kommer en sån där. Alltid har det varit jag. Och till slut jag blev så less. Hur jämt skulle det vara jag? Till slut jag sa, nu tänker jag inte ta ett enda sexuellt initiativ till i detta förhållande. Man känner sig som en ful gubbe till slut. Jag tänker inte göra det. Utan från och med nu. Nu är det du som får ta de sexuella initiativen. När du känner att du vill... Så finns jag här. Jag kan vänta. Och jag väntar. Och jag väntar. Och jag väntar. Och sen efter 2 minuter så säger jag att... För du ska känna att det du vill. Då jag väntar. Jag vill att du ska vilja så att jag kan vänta. Efter 2 minuter till så säger jag... Alltså, jag vill att... Du behöver inte alls känna någon press. Utan när du känner att du vill så... Jag kan vänta. Jag kan leva i celibat. Ett par minuter till. Jo, men då var hon alltid så trött. Hon var så trött. Och jag sa det till henne. Jag sa så här... Varför måste du se det hela tiden? Måste du se det som... Jämt ska du se det som en slags belöning. Att när du har varit så duktig och gjort allt... Då kan du kosta på dig att ha sex. För mig är sex det som en oas i öknen. Att när man är som det är det som jobbas, det är då man behöver det. Så jag sa, för mig är sex som en oas. Och då sa hon att jag var en kamel. Nej, men jag tror att vi var egentligen, vi var
Vi var alldeles för olika redan i början. Vi var så olika början. Jag hade skägg och hon hade bröst. Men sen det där har jämnat ut sig med åren. Sen hade hon ingen humor heller. Hon hade ingen humor. Plötsligt så skulle alla i hennes bekantskap, alla vänner, de skulle tatueras. Och då kommer hon hem, Birgitta, och skulle tatuera på höger skinka, skulle hon tatuera. Och ville att jag skulle, ville undra vilket motiv hon, vad hon tyckte att jag skulle ha, eller vad jag tyckte att hon skulle ha för motiv. Ja, så en golfbana. Nej, det var inget kul. Ingen jävla humor. Ingen självironi alls. Och jag sa då åt hon, du har ju för fan ingen humor, sa jag. Ja, jag väl sa hon, jag gifter mig med dig. Ingen jävla självironi alls. Fast i och för sig det där med golfbana, det var lite grovt. För min fru har inga celluliter, min fru. Nej. Min fru har inga celluliter, min fru. Men min fru har däremot med åren fått små, små skrattgropar i låren. Men min fru har inga celluliter, min fru. Nej. Nej, Birgitta är väl ju för sig. Hon är väl lika snygg som när vi träffades. Fast det tar längre tid idag. Nej då, men nej, klart hon är ju 42 år. Jag menar, det är ju ingen, hon är ingen ungdom längre. Men hon har aldrig lyft sig. Släppt sig någon gång kanske, men aldrig lyft sig. Nej, jag menar, själv har jag träffat en 27-åring. Jag menar, om nu Birgitta vill vara där uppe i fjällen och gå på tur, så kan väl hon göra det, för själv går jag på skicklighet. Tänk om hon kunde se mig nu. Tänk om du kunde se mig nu. Hon kommer från en förmögen släkt. Tänk om du kunde se mig nu. Och hon kan steka en fläskkotlett. Hon tycker om att hänga tvätt. Ja, tänk om du kunde se mig nu. Träffa en 27-åring. Snygg som... Rätt lik Kim Basinger. En ung Kim Basinger. Träffade henne på en fest. Så hon kommer att flytta in här. Inom kort så kommer hon att ligga i den där sängen. Och kvida vällust. Tillsammans med den sexigaste man som hon har träffat. Kommer alltså ligga där tillsammans med sin pojkvän.
Jag ska hyra ut. Nej, men jag kan ju inte ha kvar det här. Det är ju för stort att bo själv. Så då tänkte jag då hyra ut till dem då. Därför att, ja, de behövde någonstans att bo. Ett halvår ska jag hyra ut med blivet. Det har jag tänkt. Därför att själv ska jag flytta in hos en 20-åring. Tro mig. Lisa! Du, jag måste gå nu. Mm. Vi syns. Hejdå. Va? Det hade du fan inte trott. Du, kan jag låna bilen? Vad säger du? Kan jag låna bilen? Ja. Visst, älskling. Tack, pappa. Min dotter Lisa, hon ska till London som au pair, så därför tänkte jag kan flytta in i hennes lägenhet då. Hon har en liten etta. Tänk vad tiden går, nu ska hon till London som au pair. Det är inte många år sedan när hon hade slängt sina blöta badlakan där och man bad hon plocka upp dem. Då hotade hon att ringa till BRIS. Men nu ska hon plötsligt, nu ska hon till London som au pair. 20 år. Lika gammal som Birgitta var när vi träffades.